Hallå bloggen! Just nu är jag ute och går och det är hur underbart som helst. Jag har varit ute i ungefär 2 timmar och gått nu och det är jätteskönt. Tog min bil upp till en sjö en bit ifrån Kristinehamn som heter Vilången. Parkerade bilen och sen har jag gått en bra bit upp i skogen och fastän jag varit i de här trakterna ända sedan jag var liten så har jag aldrig gått här där jag har gått nu. Jättekul och hitta nya vägar och utforska. Kameran har givetvis varit med. Jag har fotograferat en hel del bilder. Jättekul tycker jag. Vill naturligtvis tacka alla ni som är inne och kollar och läser min blogg. Det blir fler och fler vilket jag tycker är jättekul. Har fått väldigt fina kommentarer så jag bockar och bugar allra ödmjukast. Det finns en tjej som heter Johanna som är inne och läser min blogg väldigt mycket och följer den. Till dig vill jag bara säga ett extra stort tack för alla fina ord och kommentarer du skriver. Och jag lovar att jag ska stå stadigt med bägge fötterna på jorden och fortsätta vara denna ödmjuka kille som jag är. Och som min mor och far har lärt mig att vara. Utan dem så vore jag ingenting. Nu ska jag gå vidare till min bil. Sedan åka hemåt. Finns väl inte så mycket mer att tillägna. Ishockeyn går väl sådär får jag väl säga. Men jag hoppas givetvis att Södertälje ska vara ett av de 2 lag ifrån kvalserien. Som nästa år kommer spela elitserien. Ha det nu så gott bloggen och sköt om varandra. Hej då! Ja, så här fint tar jag det på min lilla vandring. Mycket snö är kvar. Fåglarna kvittrar, men visst, det är vårkänslor. Hej då!